PF Neo, Seren, Evil Can, LR Vilka apuntarna A til E er F av X, eller større enn 0. F av X større enn 0. Så vi pratar om F av X, inte F prim X. Så vi ska titta bara de som är över det som är ovanpå X-axeln. Och det är bara A och E. Resten är antingen i X-axeln, alltså f av X blir en 0, eller under blir det mindre än 0. Ska vi titta på B. F av X är lika med 0 som jag pratade om, då är det B och D. De finns i X-axeln. C. F av X är mindre än 0. Då pratar vi de som är under X-axeln. Då är det C. Punkt C bara. Vilka punkter, va? Vilka punkter kan man säga mellan? Ja, kanske det. Ja, jag vet inte. Ja, men jag ska titta på facit senare vad de vill. Om de vill också att det ska vara mellan B och D. Vi får se. Men jag tror det är punkter som de pratar om bara. F-prim nu. F-prim av X är större än 0. Det vill säga alla som går upp, då är det D och E. E nu då. F-prim av X som är lika med 0. Hoppas jag att det är den som de vill fråga nu. Och då är det bara en som går inte upp, eller varken upp eller ner. Så är det C. Oj. C. F. Så F' av X som är mindre än 0 den här gången. Så alla som sjunker eller går ner så är det A och B.